Vad syns du om hela saken som har blivit med Petter Northug här inför den här premiären? Då var du på fel sak. Den saken är vi färdiga med. Nu är det skiren och det sportsliga som är i fokus. Och så får vi lägga den bak oss. Den blev en i Norge, den saken. Har du pratat med Petter om det? Nej, vi har inte truffat han än. Han har varit syk och inte var på verket på Beito. Så vi får heldigvis möta han på Lilla. Kan du säga något om mötet ni ändå hade? Nej, som sagt, i den saken la vi en i Norge och nu är det konkurrenser och sportsliv som är fokus. Så det tror jag är viktigt för hela norska laget att vi kan se den på mig. Tack.